Mosberg här och jag sitter i sängen för att det inte är fredag, det är söndag allting. Sånt där. Nej, jag var lite förkyld och så att jag inte kunnat gjort nya klipp, ingen film. Så här, jag klippt mig. Så vi får se. Det är så irriterande fast jag till filmkollar nu. Ja. Jag visar på att ungefär hur det ser ut. Så ser det ut. Så vilket papper har gått åt i en till rulle. Så jag kör inte med bluescreen idag. Det är så ingen information egentligen. Men någonting måste jag ändå göra. Det har mer ork. Säger jag förresten. Vänta. Jag har mer ork. Ja, nu kommer jag när jag blir frisk ska jag fortsätta lägga upp. Och ja, då ska jag fortsätta göra filmer och lägga upp på kanalen. Hoppas ni tycker om det. Så vad ska man göra på? Ja, men nej, vad ska man göra för att man är sjuk? Ingenting. Ingenting. Nu satt jag tyst. Det var inte speciellt smart. Ska klippa bort där. Nej, jag har inte så mycket mer att komma med. Undrar om man skulle... Nej, det var väl allt. Gilla, dela, prenumerera, Mosberg, Jonathan. Så hörs vi när jag blir frisk.